Här sitter vi live i studion i Stockholm och smådansar till vignetten och har kul och skrattar. Vi är i Vasastan i Stockholm och vi går mot dagens slut. Vi har cirka en timme kvar och vi har fortfarande 72 unga entreprenörer, deltagare i entreprenörsjakten ute på uppdrag i Sundsvall, Göteborg och Stockholm. Och de börjar förmodligen bli ganska trötta i huvudet efter en lång dag, men ska fortfarande leverera bra kreativa idéer och lösningar till våra uppdragsgivare. Vi har nya gäster i soffan och jag välkomnar hit Erik Bengtsbo från MUF och Rebecka Karlsson från Grön Ungdom. Tack. Gustav sitter fortfarande kvar. Tyvärr. Ah. Sånt som händer. Han är en möbel. Inventarie. Kommer du komma härifrån? Ja. I live online. Känd från internet. Ja, trevligt. Rysk tv också. Välkomna hit. Tack, Erik, tackar. Börjar vi med. Mm. Berätta lite kort. Vem är du? Och vem är jag? Drängen som blev politiker. Via en vända som civilingenjör, en kortfattade resan. Jag är ordförande i... Ja, precis. Egentligen allt. Vad ryms inte däremellan? Jag är ordförande i Moderat ungdomsförbundet i Sverige. Har ett förflutet som tävlande i entreprenörsjakten bland annat. Riksdagsledamot och dräng och lite andra saker. Mm. Från KTH här i Bidberg. Jag är glad att vi har fått dig komma så långt i livet. Ja, eller hur? Jag känner det. Det var entreprenörsjakten som var språngbrädan vidare sen. Liksom. Så att det är en glad 24-åring som tycker om att det är vår. Och gillar Veronica Maggios nya skiva. Det vill jag. Jag har hört att du gick och lyssnade på henne nästan inte kom hit för att du var så fast i hennes musik. Den har gått nonstop. Hemma, kontoret, överallt. Senaste dygnet. Är det manligt? Eller? Det har jag ingen aning om, det vågar jag inte svara på. Det är väl säga egentligen en halvbitter breakup skiva tror jag, när man har liksom börjat lyssna in låtarna och börjat höra budskapet lite grann. Så det är lite spännande. Vi återkommer till dig och att du var deltagare och allt möjligt. Och gå över på Rebecka och få gärna höra lite mer om vem Rebecka är. Ja. Lite kort intro. Lyssnar också på Veronica Maggio just nu. Oavbrutet liksom. Tydligen ett sammanträffande där. Ja, Rebecka heter jag. Jag är språklärare för Grön Ungdom. Sen 2 månader tillbaka så det är väldigt nytt. Mm. Och för mig så är partipolitiken också lite halvny. Har egentligen mest bakgrund i klimat och entreprenörskap, kombon där. Så här, började engagera mig i klimatfrågor egentligen efter gymnasiet så... Ja, vill jag väl så långt bort från plugget som möjligt. Det var det gjorde jag bäst genom att dra till Mali med min bästa kompis. Och där så hamnade vi till slut tyvärr i väpnade konflikter orsakade av så här, klimatförändringar, grundvatten försvinner, mat försvinner, stamrivaliteter, det blir clash. Så åkte jag hem och fick först jobb på en global projektplattform för klimatentreprenörer. Så för mig så är entreprenörskapet en viktig del för att liksom ta hand om de stora tunga utmaningar också. Så jag har drivit eget företag. Ja, jobbat lite olika. Gustav känner vi sen tidigare, hoppas jag. Jag behöver inte säga så mycket mer. Alla vet vem Gustav är. Känns från internet. Legenden. Vad är det för företag du driver, om jag får fråga nyfikenhet? Nu gör jag inte det alls. Nej, okay. Men jag jobbade mest med strategisk rådgivning, men jag byggde om det till att ta fram produkter och tjänster som ska göra det attraktivt för stockholmare att ställa om till en hållbar utveckling. Så bland annat så jobbar jag mycket mot cradle-to-cradle-koncept där, som egentligen är en väldigt så här, där man vill att allting som man plockar ur ekosystemet ska gå och ta tillbaks ekosystemet. Igår till exempel så fick jag prova världens snyggaste jacka som är komposterbar. Så fick jag också veta att Gucci ska börja göra komposterbara kläder och ställa McCartney och så vidare. Men det jag ville göra var ett så här fönsterkuvert som man kunde slänga i skogen och så skulle det så liksom, ja. Så jag skogar fyllda av fönsterkuvert? Ja, absolut. Det är man har 10 000-tals ton pappersmassa som får kasseras varje år på grund av att man slänger i fönsterkuvert och kuvert med lim. Och då ville jag ha en lösning där man där fönstren inte var i plast utan i en annan typ av cellulosa material då, där det inte var där man tog bort limmet, för det är ett stort problem. Och nu är ni idag förbundsordförande och din titel är språkrör. Och ni är ju relativt unga båda två, jag vet inte exakt er ålder, men hur som helst, det är ju i en krets i politiken där det ändå är
mycket äldre människor och liksom ni är unga i en äldre krets. Helst äldre herrar i mörk kostym. Ja, men precis. Det är väl lite så den klassiska traditionella synen på det. Precis. Och kanske till stor del sanning också. Hur, om vi tar upp lite den diskussionen, hur är det för er att komma som unga och ska komma och tycka och åsikter och försöka styra? Hur tas det emot och liksom, hur fungerar det för er i vardagen? Så jag tror att vi har en lite olika... Alltså att vår situation skiljer sig ganska mycket. Mm. Jag tror att det är väsentligt mycket lättare för mig att få genomslag. Nu är det ju, har du problemet med ditt parti. Nej, men någonstans är det ju så när MP lanserade, när MPs valberedning lanserade nu, så föreslår man Gustav Fridolin 27 bast, Anders Wallner 27 bast och Åsa Romson 39. Alla tre under 40, och det här har ju aldrig hänt i svensk politik. Och det är inte så himla svårt att vara ung i MP liksom. Sen kanske det snarare är liksom när man ska bli tagen på allvar generellt liksom. Men just i partiet är inte det ett hinder liksom, upplever jag. Fredrik Reinfeldt var ju första statsministern i Sverige under 40. Mm, så att, vi företräder ju bägge två ganska unga och vitala partier, tror jag, när man ska säga. Jag har aldrig upplevt det som ett problem någonsin att jag är ung. Utan det är det som är ganska underhållande med politik. Det handlar ju om idéer och tankar och idéer. Mm. Så man värderas ju för sina tankar och idéer och ingenting annat. Mm. För det är precis det som är huvudfokus här idag, är liksom entreprenörsjakten och tävlingen. Och det är precis det handlar om, att det är mötet mellan yngre som är deltagare och äldre på de här företagen. Måste inte vara äldre, men vanligtvis så är det som går in som partners och har levererat ett uppdrag som de yngre ska komma med lösningar på. Och upplever ni att liksom de äldre inom politiken liksom söker idéer, lösningar, nya perspektiv från er och är öppna för det? Åtminstone hos oss, men sen det skiljer sig säkert från parti till parti och från organisation till organisation. Men jag tror inte att politiken är värre än någon annan bransch i form av stelbenhet, utan snarare tvärtom. Framförallt på sistone, som den politiska världen rör sig ganska snabbt i modern tid i Sverige. Mm. Kontra många andra länder, det kanske går lite långsammare och kanske till och med avstannar lite grann i fart. Och då blir det mycket intressantare att lyfta in mer perspektiv. Och då behöver du en bred palett av erfarenheter och människor som har pysslat med politik länge och människor som har pysslat med politik kort period, oavsett var man befinner sig i livet, så att säga. Liksom. Och vi har återigen ganska mycket ett guldläge där, för att Grön Ungdom och Miljöpartiet har precis samma politiska program. Liksom. Så att, och det gör att vi jobbar väldigt, väldigt, väldigt tajt tillsammans hela tiden. Att snarare än att vara med i Grön Ungdom, man är aldrig bara med i Grön Ungdom, utan du är miljöpartist först och främst, och så kan du välja att både vara med i Miljöpartiet och Grön Ungdom. Liksom. Så vi sitter med på alla riksdagsgruppsmötena, är med i partistyrelsen. Alltså, det är liksom inte så här, ska vi ta in och lyssna på de unga tycker eller tänker om det här, utan vi är redan i rummet och vi har redan sagt det liksom, när de väl skulle komma på det. Så att vi har det ganska institutionaliserat. Jag tror det finns en ganska mycket naturlig relation mellan ungdomsförbunden och partierna än vad man kanske tror utifrån. Utifrån kan man ofta gärna säga att vi står och skriker på dem och de skriker på oss, eller vi skriker på dem eller på vårt eget parti. Liksom. Men i realiteten så jobbar man ju väldigt mycket tillsammans. För det är trots allt uppdelat så här, ungdomsförbund, partiet. Men inte för oss. Inte? Nej, men för alla andra partier. Och vad definieras Grön Ungdom som? Då är vi ju liksom, vi är ju en del av Miljöpartiet liksom. Så finns det gröna seniorer också och gröna studenter och så vidare. Men alla har, alltså för ni har väl ett eget politiskt program också? Absolut, och lobbar ni får tycka vad vi själva vill. Ja, och det får inte vi. Utan vi tycker det MP tycker. Och så driver vi på mot MP för att MP ska tycka det som unga gröna tycker. Liksom. Så att... Men är inte det en risk det här att ni har ett eget, att ni står vid sidan om? För jag kan tycka det att när jag har... Jag som aldrig har varit politiskt engagerad i något, eller partipolitiskt engagerad någon gång, och ska rösta och ser då att någon står och säger vi tycker så här, rösta på det här partiet, de tycker inte så. Fast det är ett ohederligt problem som jag tror att alla politiska partier och företag lider av. Ja, alltså säljaren säger att den här Toyotan är fantastisk och kan göra de här sakerna, fast den kan inte göra det. Och företrädaren för ett parti säger det oavsett om den är tillhör partiet eller ungdomsförbundet. Så jag menar, man ska ju vara hederlig i sin kommunikation, och det tror jag inte särskiljs av att man som ungdomsförbund driver en egen linje mot sitt parti. Jag tycker snarare att det är en väldigt fördel. Det gör ju att vi kan se till att ha en helt annan utvecklingstakt i Moderaterna. Vi kan ju ställa krav. Vi kan komma med nya perspektiv och våga driva en egen linje och samla styrka för en egen linje.
Risken är ju att man blir utvattnad om man får gå in i om man inte får en egen plattform. Att ja, man blir utvattnad av det. Nej, det blir man ju bara Nej, men du får tänka på att ni är ju ett yngre parti också. Vilket betyder att ni har ju inte lika mycket... Grön Ungdom har ju funnits i 25 år. Det är ju liksom. Ja, fast jämför med hur mycket som är inbyggt i en organisation efter 25 år jämfört med hur gammalt är Moderaterna? 107 år. Så att, det bygger ju in en del arv i ett parti som gör att det finns ju en mindre avstånd mellan er. Så det finns ju en naturlig skillnad där. Mm. Och för Moderaterna kanske inte lösningen hade varit att avskaffa MUF för att då skulle unga istället inte fått en lika mycket av en plattform. Är det bara jag som... Nej, men det, alltså, vi fyller ju flera funktioner som ett ungdomsförbund såklart. Sen kan man ju tycka vad man vill om det. Och det är ju fritt att göra såklart. Jag menar, dels både det politiska utvecklingsarbetet och spridningsarbetet som vi har varit lite grann inne på. Men även att se till att det faktiskt finns ett engagemang och intresse att lära sig någonting om politik. Mm. För politik är ju tyvärr ofta någonting som uppfattas som något som ligger ganska långt bort. Mm. Alltså man tycker att beslutsfattarna i riksdagen och regeringen befinner sig väldigt långt bort och det kan framstå som väldigt svårt. Vi sänker ju de trösklarna. Vi ger ju människor en möjlighet att engagera sig men med mer begränsat intresse och begränsade kunskaper så att säga. Sen så inser man ju så fort man har kommit in att det är bara en myt, det är bara en fasad liksom. Det är inte svårare in i riksdagshuset än utanför egentligen. Mm. Fast jag tycker att det är ett problem att unga liksom på den ena platsen efter den andra ska segregeras från vuxna liksom. Och jag tror inte på det egentligen i företagsvärlden och jag tror inte på det i samhället i stort. Jag tror inte på det i politiken heller. Alltså, varför ska man förutsättas ha en lägre kunskapsnivå och vilja leka mer och påverka mindre bara för att man är ung? Alltså för mig så är det så här... Det var inte det jag sa. Det är det som det är sänkeströsklubb. Det är lättare att bli engagerad som ung. För att man kanske känner som 15-16-åring eller kanske 13-14-åring om man har ett politiskt intresse. Att man inte har jättemycket gemensamt med Agda som är 76. Utan att man kanske vill söka sig till någon. Precis som, jag menar, ni har grön ungdom, ni har gröna studenter, ni har Miljöpartiet, ni har gröna seniorer. Det handlar ju snarare om att liksom bygga plattformar. Så, jag menar, är du medlem i Moderata ungdomsförbundet så är du även medlem i Moderata samlingspartiet. Du får ju per automatik, så du är ju fortfarande en del där. Så det är inga konstigheter egentligen. Nu pratar vi pratade en del om mötet här liksom mellan unga och äldre. Mm. Hur är det mötet, vi säger unga? Alltså, ni som... ungdomsförbund, inte ni då, men ungdomsförbund till ett parti och som ska ut och liksom få in unga människor i politiska engagemanget. Hur bemöts det hos ungdomarna ute i landet? Finns det ett engagemang? Absolut. Eller är det liksom ungdomar lata? Nej. Alltså, tittar man på de opinionsmätningar som görs, som institutet mäter så här, politiskt intresse och sådana saker. Mm. Och intresset för politik bland unga människor i Sverige är idag större än vad det till och med var 1968. Det har aldrig varit så stort. Det finns ju ett genuint intresse för att göra Sverige till ett bättre land. Så att det finns hur mycket utrymme som helst. Och min uppfattning är att det har blivit mycket, mycket bättre på sistone. Alltså, utvecklingen är positiv. Det var mycket kärvare om man ska uttrycka så utan att vara negativ. För 10 år sedan. Mm. Det finns ett större engagemang nu. Mm. Och större insyn i att man faktiskt kan påverka och göra skillnad. Mm. Ja, absolut. Men jag tycker också att vi som organisationer måste ju bli jäkligt mycket bättre än vad vi är nu. Alltså man kollar på opinions... Alltså bara intresse för olika frågor och sånt. Så miljöfrågor till exempel är så här, hälften av Sveriges unga har det som en av sina toppfrågor. Liksom. Mm. Och vi har 4000 medlemmar. Då har vi ju varvat jävligt dåligt. Liksom. Eller så är vi jävligt dåliga på att sätta om folks engagemang i det. Liksom. Mm. Och samtidigt så ser vi att folk kanske snarare satsar på entreprenörskap istället eller andra saker. Liksom. Då måste vi också modernisera ungdomsförbunden tycker jag ordentligt. Så här. Mm. Vi återkommer alldeles strax med diskussionen här. Vi pratar om samhällsförändring och ska smita in med en intervju som jag tror spinner vidare på det temat. Vi hoppar över till Göteborg och är strax tillbaka. Med oss från Göteborg har vi Annika. Hur har dagen varit, Annika? Alldeles utmärkt. Det har varit väldigt mycket chalmerister. Och många från Handels. Och de har varit fantastiskt duktiga sådär, så att man har fått lite ont i magen över att man inte kunde komma på alla bra idéer själv. Vad tycker du om lagens prestation? Jag tycker att nivån har varit förvånansvärt hög. Bäst hittills har varit faktiskt ett gymnasielag från Helsingborg där det finns en kille som har Jocke Jardenberg som mentor. Jag kan säga att det märktes. Det var liksom... En social mediestrategi som klippt och skuren för att genomföras redan idag. Någonting du kan jobba vidare med från idag? Massa saker. Det som är lite synd är att ingen har haft med så att jag kommer
på att snoka upp alla på nätet, men det ska nog kunna gå. Tack så mycket för oss. Tack. Hejdå. Ja, och vi är tillbaka i Stockholm igen i studion med Entreprenörsjakten live. För nya tittare så är det deltävlingar som pågår i Sundsvall, Göteborg och Stockholm. Och det där var direkt från Göteborg. Och här sitter vi i studion i Vasastan i Stockholm. Och har diskussioner kring samhällsförändring och ungas engagemang i politiken var det vi pratade om här innan. Mm. Och Erik sa att det är positivt. Ökning av engagemanget, så att säga. Vad tror ni att det beror på att faktiskt engagemanget ökar? Jag tror att det handlar om att det finns så himla stor anledning att engagera sig just nu. Alltså, att, samtidigt som vi liksom har kanske de största samhällsutmaningarna på global nivå just nu, så ser folk också sjukt stora möjligheter i det. Mm. Och då så blir det ju liksom det finns en anledning till att man väljer att engagera sig just nu. Mm. Jag tror att det handlar om två faktorer egentligen. Ett, politiken har blivit mer tillgänglig. Mm. Alltså åldern på partiledarna är mycket lägre, intresset är mycket bredare, det finns en helt annan öppenhet. Flera Twitter. Men det finns en helt annan öppenhet liksom mot omvärlden. Politik är inte lika slutet och stängt längre. Mm. Det i kombination med att det finns ett mycket större intresse bland unga i allmänhet för samhällsfrågor. Alltså det är lätt att ta ställning via internet och med de liksom förutsättningar som finns är det väldigt iPad enkelt. Och det finns väldigt mycket saker att göra. Det handlar inte bara om politik. Det handlar om entreprenörskap. Det handlar om andra fritidsintressen också som kräver engagemang och som föder annat engagemang. Dagens unga är den mest välutbildade generationen som har funnits hittills också. Det är klart att det påverkar, tror jag också, samhällsengagemanget kan göra det. Liksom. Mm. Det blir lättare att ta till sig. Men märker ni av att det är lättare att påverka? Alltså, det är ju... Det är tobakslobbyister. Det är lättare att påverka. Nej, men alltså, jag menar så här. Jag skulle säga att det är lätt att få känslan av att besluten tas här uppe. Och jag tror att du menar ungdomar att de är lättare att påverka. Nej. Jag tycker att det är svårare att påverka än någonsin. Nej, nu pratar jag samhället. Mm. Liksom. Traditionellt sett så känns det som att liksom besluten tas här uppe och det är långt borta. Men visst, är det lättare idag att, alltså jag att som så här, gemene man kan påverka samhällsförändring? Ja. Alltså, om jag utgår från mig själv, liksom. Jag är inte så här värsta akademiker, föräldrarna och alla. Men jag fick hem någon så här sociologundersökning och så här, vad har du för bakgrund och hej och hår. Fan vad fel vi är. Jag var inte ämnad för det här. Jag var liksom inte ens medlem i Grön Ungdom för 2 år sedan. Liksom. Och nu så kan jag ändå vara språklig. Så det är klart att det är liksom, jag vet inte hur det var tidigare, men det har ju bara inte varit svårt. Mm. Utan snarare så här, kommer man in och är så här, jag vill bidra, jag har en vision, jag har en passion och jag kommer jobba för det här, så upplever jag att det är väldigt lätt att komma in. Liksom. Mm. Så, men som aktiv själv så har man en otrolig förmåga att påverka om man bara liksom, han är påläst och kommer med goda idéer. Mm. Men i största allmänhet, det är klart att det är mycket lättare idag än vad det någonsin har varit förut. Alltså du kan via Facebook nå tusentals människor på ett par dygn. Hur möjligt var det i Skara 1640? Exakt. Mm. Och men man behöver heller inte vara knuten till en organisation. Nej, som ni är. Jag måste bara få berätta lite vad vi har gjort med politik tidigare. Vi har ju förra året så hade vi en tävling där som du var med, tror jag. Ni fick en liten edge där. Alltså. Få så många riksdagsledamöter att blogga om en som möjligt under dagen medan man löser uppdragen runt om i stan, så skulle man försöka att mejla och ringa och hålla på och sånt där. Och det fick ganska spännande genomslag. Idag så har vi faktiskt gjort 2 grejer. Vi har gjort en grej i Göteborg där som Annika pratade lite om. Där det handlar om att skriva en story om hur det hade varit om en känd politiker hade varit entreprenör istället. Mm. Och skriva deras resa och hur de hade tagit sina beslut inom politiken som entreprenör. Och sen så försöka låtsas att de är den här personen och gå ut och skriva lite fake, lite fake brev och liknande och skicka ut sådär. Och detta har dömts då utifrån ett strategiperspektiv och hur mycket de verkligen lyckades under tiden. Ett annat uppdrag vi har gjort idag som är lite banbrytande för entreprenörsakten, som är ofta väldigt strukturerat. Det här ska vi åstadkomma på den här tiden på detta sättet. Alla lagen fick ett USB-minne med en Excel-fil med alla mailadresser och Twitter-konton och kontaktuppgifter till alla riksdagsledamöter. Och så står det, gör vad ni vill med det här.
I like. Så det här har dokumenterats vid sidan om, så att det kommer komma upp senare. Kommer vi lägga upp detta på YouTube, hur de här äventyren har gått. Men det är någon som har startat en som tog den här mailinglistan, la in i en sajt som heter politiker.nu. Någon har twittrat om det. Där du alltså kan skriva ett meddelande och så skickas det ut anonymt från... Vill du kommunicera till politiker anonymt, så skickas det ut från politiker. Så kan man bara skriva till alla, med ett mejl, bara skriva i ett formulär och så skickas det ut direkt till alla riksdagsledamöter. Detta byggdes på 45 minuter under uppdragets tid. Alltså, påverkan. Vi går vidare med vad deltagarna gjort, och kanske Erik, vad din syn var på det förra året också. Vi ska bryta in med en liten intervju från Företagarförbundet och är strax tillbaka här i studion med den heta diskussionen. Så, nu är jag här på Företagarförbundet i Stockholm med Marcus. Hur kommer det sig att ni har ställt upp i entreprenörsjakten? Jag tycker det är en jättebra idé, och vi vill nå ut till den här kategorin företagare i större utsträckning, och det har varit en jättebra dag, full av energi. Hur har dagen gått? Har det känts som att ni har fått vad ni har velat ha? Absolut, jätteseriösa bidrag, väldigt engagerade deltagare, och det har varit jättebra, mycket positivt. Har ni hittat något konkret som ni kommer vilja gå vidare med? Ja, det har gjort. Då känns det som att tävlingarna fyllt sitt absoluta syfte. Med mig har jag också det sista tävlande laget som ska presentera sin idé för Marcus. Hur har det gått idag? Hur har det känts? Det har varit riktigt roligt faktiskt. När man kom hit så var man lite nervös, men det släppte snabbt. Och man fick bryta alla de här invanda mönstren för att göra någonting lite mer kreativt. Så det har varit jätteroligt. Härligt. Vad tar ni med er härifrån? Vad är det ni har lärt er absolut mest? Framförallt så har vi tittat att det var väldigt givande att få träffa riktiga företag, och att en dag som denna får insikt i dem varje dag. Och därtill en viss, skulle jag säga, en tävlingskänsla. Ett bra planerat koncept om en företagen, att det någonting switchas på hjärnan och att man börjar se lösningar till problem var man än kollar. Jag måste säga att entreprenörsjakten har verkligen överträffat mina förväntningar. Det har varit mycket roligare och mer utmanande än vad jag trodde det skulle vara. Jättehärligt, det var allt här från oss. Tack och hej! Ja, och vi är tillbaka i studion här med soffgänget, tänkte jag säga, men det lät kanske lite slappt. Vad hemliga de var där. De har kommit på hemliga. Någonting. Det var så här, har ni kommit på en lösning? Ja. Ja. Säger inte det. Det är någonting det är kul av, men... på gång där. Jag ser fram emot att höra. Jag ser fram emot att höra mot det. Det är i våra företagshemligheter. Patenterar och drar. vi fortsätter direkt. Vi var inne på Gustav hade en ganska lång utläggning här. Och vad jag vill komma till var, hur tror ni om den ökande makten av icke-partipolitiska organisationer? För jag har Carl Fredrik här också, som en jättestor aktör inom påverkansindustrin. Mm. Och det är väl, jag är också en aktör i påverkansindustrin. inifrån från riksdagshuset kan man väl säga att det förändrar, och det har, och det vi var inne på tidigare, alltså lättillgängligheten att både kommunicera och skapa opinionsbilda och sprida information, förändrar ju utan tvekan det politiska Sverige. Alltså det gör en enorm skillnad, för att politiker har inte längre, för 30, 40, 50 år sedan så hade politiker per automatik tolkningsföreträde. Alltså om en politiker sa någonting, då sa man inte emot det för att det var rätt, det var korrekt. Sa försvarsministern någonting, ja, då var det korrekt. Säger en politiker någonting idag som man inte riktigt 100% kan, ja, då har du liksom 200 korrigeringar på Flashback och Twitter direkt. Så att det är, kunskapen har ett mycket större genomslag, och sanningen har ett mycket större genomslag i svensk politik idag. Så det påverkar ju demokratin jättemycket positivt, men det är också viktigt, tycker jag, oerhört viktigt att man stärker civilsamhället som inte är finansierat. Alltså så här, på samma sätt som det öppnar upp för
för civilsamhället så öppnar det också upp för lobbyistindustrin ökar ju jättemycket också. Och det tror inte jag, så här, genvägen där någonstans är ju liksom inte att så här, förbjuda lobbyism. Men även om du inte har stålar måste du kunna påverka politiken. Liksom. Det är ju oerhört viktigt. Ja, man måste ju lyckas göra skiljelinjen mellan vad är ett allmänintresse och vad är egentligen ett särintresse. Ja. Oavsett om du kommer från en non-profit NGO eller om du kommer från en lobbyist eller ett företag. Mm. Att faktiskt se att det finns en avsändare här bakom och det finns en tanke här bakom. Mm. Oavsett vad det avsändaren innehåller egentligen. Men jag tror ändå alltså, det leder ju till mer upplysta beslut om det finns 50-11 civilsamhällesorganisationer som jobbar specifikt med olika politiska frågor. Liksom. Och riksdagen ju... använder också Google så att de kan också hitta in det bättre. Liksom. Har ni det? Ja. Jag tror ni skulle förbjuda Twitter. Nej, spärrat! Nej, det är inte våra partier. Just det här med att påverka och liksom samhällsförändra är väl också något som har blivit mer och mer en drivkraft i entreprenörskapet. Mm. Liksom jag startar ett företag för att jag vill inte bara tjäna pengar, utan inte bara monetära, utan jag vill också vara med och påverka och skapa förändring och både för mig själv och min omgivning. Och socialt entreprenörskap och sådana uttryck. Och entreprenörskap överlag har ju blivit så här... Boom, plötsligt. Så, vad är entreprenörskap? Jag skulle vilja veta det från er. Åh, vad bra. Jättebra. Ta lite vatten så länge. Gör det. Nej, men alltså, man kan ju använda begreppet entreprenörskap, tycker jag. Dels så kan man ju prata om företagandet, och det är ju relevant att stärka det. Men för mig är entreprenörskap en attityd. Alltså, det är nu när vi ska liksom så här... Vi ska sjutton göra en tredje industriell revolution här. Vi ska ha bort koldioxiden på 50-100 år till exempel. Det handlar inte om att så här, göra lite mindre fel, utan det handlar om att göra så här, grymt bra redan från början. Och den att så här, verkligen göra någonting till 100%, gå in med maxad vision, verkligen ta sig an någonting, det är entreprenöriellt för mig. Och det är också någonting som skapar ett mervärde i så här, jag är stolt över det jag jobbar med till exempel. Det är klart att det påverkar att fler vill bli entreprenör idag, att man, så här, man vill skapa någonting som verkligen som skapar värde. Liksom. Mm. Men jag tror också att det kommer påverka hela, att hela ekonomin kommer gå från att bara vara BNP-fokuserad till exempel, till att bli mer värdebaserad när det gäller alla olika typer av värden. Att så här, man vill bara vara jäkligt stolt när man går till jobbet på morgonen, man vill få utlopp för sin kreativitet, förverkliga sig själv och förverkliga sin dröm någonstans. Liksom. Mm. Entreprenörskap har alltid funnits. Man har ju bara kallat det någonting annat tidigare. Mm. Liksom. Om man var entreprenör idag så var man egenföretagare eller projektledare. För 10 år sedan var man projektledare och för 20 år sedan var man egenföretagare. Eller liksom. Dåre, typ. Ja, eller dåre. Men, nej, men det handlar om att, alltså, en entreprenör för mig är en person som liksom vågar driva ett eget projekt. Vågar, och som dessutom vågar göra till den gränsen att man rycker undan mattan för sig själv. Alltså, en entreprenör är inte en person som bara går och tänker att så här skulle man kunna göra. Utan en entreprenör är faktiskt en person som dessutom vågar göra det. Även om det kanske är tungt. Och för mig, jag menar, det jag har gjort i mitt liv hittills och det jag förhoppningsvis kommer fortsätta göra och det som är entreprenörskap för mig handlar om att se till att det jag vill göra, det jag brinner för just nu och det jag tycker är intressant och jag tycker är kul, för jag tror att om man gör saker man tycker är kul och intressant så gör man ett bra jobb. Finns olika sätt och vägar att göra det. Ibland så kan man göra det på en arbetsplats. Ibland så kan man göra det i ett ungdomsförbund eller någon annan form av ideell organisation. Och ibland så gör man det genom att starta ett företag. Och jag tror att vår generation har ett helt annat intresse, precis som du är inne på, att göra det vi själva vill. Och sen finner vi den vägen som behövs för att göra det, oavsett om det är driva eget eller vad som helst. Jag tycker till exempel att det behövs en era av entreprenöriell politik. Liksom. Och då kan man vara så här, okej, handlar det om att vi ska dra in en massa cash då? Nej, det handlar ju inte om. Men, utan det handlar om att jag så här, tror... Jag tycker ni för lite av vad jag kan ha som kritik på entreprenörskap i skolan, om man tar... Min främsta kritik mot Ung Företagsamhet, som jag tycker är en fantastisk organisation som vi har samarbetat med. Jag är gammal UF. Du är gammal, jag har jobbat UF. Min kritik där kan vara att man inte lyfter fram hur central del risktagande. Du pratar om att rycka undan mattan. Mm. Och idag pratas det väldigt mycket om ett entreprenörskap som inte har ett risktagande. Det här safe entreprenörskapet, du kan starta ett företag som inte har några finansiella risker medan du tar CSN, så du aldrig ens behöver riskera din lön. Då kommer du bara komma fram med dåliga idéer. Exakt. Av entreprenörskapet som pratas om idag är det icke-risktagande entreprenörskapet, och det är inte att rycka undan mattan. Nej. Utan det är någon form av göra sin egen grej, men genom att göra det inom väldigt safe och bekväma ramar. Och om vi tittar, alltså det är en jättestor tillökning av unga som startar företag. Men samtidigt så jag hörde, det finns en siffra, 1700 personer 20-31 har anställda. Det är som att gråta. Det är 1700 pers, varav 250-300 någonting är kvinnor.
Och du roterar ett antal tusen arbetsplatser i det här landet per dag. Varför starta? För det har varit en liten röd tråd idag. Sådär. Steget från att men jag har min egen grej och gör mitt eget företag, att våga anställa. Som Rickard som var med i en intervju, videointervju tidigare, sa så här att men det är ju att du dubblar dina kostnader från en dag till en annan. Och du kan inte dubbla din omsättning från en dag till en annan. Tredubbla för de flesta. Alltså. Så att, hur gör vi för att få ta fler och ta det steget och bygga företag? Våga anställa. Ja, men alltså, vi måste våga anställa. Här, kan vi inte snacka lite risktagande först? Okej. Okay. Ska vi gambla? Hur får vi fler att våga ta risk? Våga misslyckas, våga göra fel? Ja, men här måste, det hänger väl ihop, det är lite samma sak. Alltså att anställa sin första är ju ett risktagande. Ja, men det handlar också om att våga bli entreprenör. Det handlar om att våga tro. Här måste vi snacka skola, liksom. För mig är det helt... Det är så mycket som vi bör göra med den här skolan egentligen. Men för mig så är det så här, om skolan ska ge någonting så ska den ge en dels förmåga att verkligen våga drömma och hålla kvar sin kreativitet. Men också liksom en självförtroende, men också en självkänsla i att våga göra fel och våga ta risker. Nu är det så här, de som gör entreprenörsjakten idag, de kommer vara helt slut liksom ikväll. Men om de skulle göra entreprenörsjakten 365 dagar om året, hur skulle Sverige bli då? Kanske jag så här, på riktigt liksom. Och när man så här, i USA någonstans, så här, okej du... konka ditt företag och du har så här, satt ditt riskkapital har gått helvete. Men, liksom. Men då har du lärt dig någonting om det och då får du cred för det. Men i Sverige, liksom, och särskilt om du, så här, om du som tjej har gått i svensk skola, det här kan jag bara tala ut för mig själv, jag är ju så här, entreprenöriellt halvt stympad liksom, av någon så här, slags så här, duktig flicka-syndrom. Liksom, att jag måste ha alla tillags hela jävla tiden, jag måste lyssna på vad alla säger hela tiden och om jag är lite fel då får jag gå under jorden. Liksom. Det jag vill lära mig, det är att gå till skolan och tvingas göra fel. Liksom. Jag vill kugga varenda tenta. Jag vill behöva så här, ta in en anställd som kan skriva tentan åt mig. Det och delegera. Och den liksom, anställd skriver fel. Det är liksom, då ska jag... Det ska inte vara entreprenörskap i skolan som någon kurs, utan man ska tillåta entreprenörskap i skolan. Ja. Så att jag kan ta betalt för att jag skriver din uppsats och så vidare. Så vi ska öppna upp mer för de möjligheterna. Jag ska se det till alla som är 15 och uppåt liksom. Jag tycker man ska födas med det. Ja. Nej, men alltså jag tror att vi har en tradition i Sverige av att vi är ett ganska homogent samhälle. Och vi har en tradition av ganska stora arbetsplatser och man har livstidslånga anställningar. Titta i en telefonkatalog för 20 år sedan. Då står det Erik Bengtsbo, ungdomsförbundsordförande. Eller vad det nu står, liksom. Folk hade sin titel i telefonkatalogen. Vem har det? Till och med på liksom? Gravstenen. Ja, till och med på gravstenen. Liksom. Vi var väldigt mallfokuserade och har varit det väldigt länge. Det är liksom tabu att begå konkurser i landet. Vi uppmanar inte på något sätt risktagande. Och här behöver det göras väldigt, väldigt mycket som handlar om attityder. Och det handlar om skolan, det handlar om mycket bredare perspektiv än så. Men sen måste man också öppna möjligheterna, som du säger. Alltså, det är väldigt krångligt att anställa människor idag. Det är oftast det stora första hindret som kommer. Det är inte så svårt att starta företag. Det är inte så svårt att komma igång med verksamheten. Om man jämför med hur svårt det är att anställa sin första person. Och dessutom där har vi ett problem med att alltså, många företag upplever ju i Sverige idag, framförallt mindre, att man har väldigt svårt att få tillgång till kapital. Mm. Det är det stora problemet. Alltså, man får inte loss pengar hur man gör. Eller samtidigt som Sverige har världens näst största riskkapitalmarknad. Mm. Alltså, vi investerar väldigt mycket, men vi gör det på andra ställen. Samtidigt så är det vi fortsätter alldeles strax. Och, jag får så här, nu. Nej, men det är fantastiskt, jag gillar det verkligen. Men vi ska bryta in med en liten intervju med Gustav Borgefalk från Student Competitions som faktiskt också jobbar med tävlingar bland studenter och även inom entreprenörskap. Strax tillbaka i studion. Jag heter Gustav Borgefalk, är 27 år gammal och driver ett startup som heter Student Competitions. För mig så är att driva ett eget företag den ultimata tryggheten. För många andra de känner trygghet i att få ett jobb eller ta ett jobb hos någon annan. Men jag känner att ultimata friheten för mig det är att kunna själv liksom vara beroende av mig för att tjäna pengar och sysselsätta mig. Så att jag aldrig är beroende av någon annan för att sysselsätta mig. Och det har nog varit den ultimata drivkraften för att starta eget. Om man precis ska dra igång sitt företag så finns det mycket hjälp att få. Men sen när man vill ta steget vidare och växa med företaget så kan jag känna att det finns ett glapp, att där skulle man kanske behöva mer insatser. Det som var tufft med att anställa den första personen, det var ju att på något sätt att då har företaget kommit till den punkt då det inte bara liksom är att jag skapar värde för mig själv. Det är att
man helt plötsligt försörjer någon. Eller man är ansvarig för någons försörjning. Och det är lite som att få ett barn. Eller... Nej, men nästan. Alltså, det är ett ansvar för någon som man tar på sig. Och man säger att jag är beredd att ta det här ansvaret nu. Om arbetsgivaravgiften var lägre så tror jag att jag skulle... Då ska den anställa fler. Men jag tror inte att det är den stora avgörande faktorn heller. Däremot så ska jag kunna vända på det och säga att om jag sålde mer och visste att de människorna som kom in i företaget kunde sälja och bidra till värdeskapandet, då skulle jag anställa fler. Då skulle jag anställa fler på utan att tänka efter nästan. Som småföretagare att behöva lägga en massa tid på att lära upp folk i att sälja och lära upp folk i att få driv och så, det har inte vi tid med. Utan folk, de måste ha driv för att de ska kunna få ett jobb i ett litet företag och så. Jag tror att det finns en drivkraft i alla unga idag. Men jag tror att svenska skolsystemet är väldigt, väldigt dåligt anpassat för att ta fram de egenskaperna i folk. Jag tror att man lär sig väldigt lite entreprenörskompetenser i skolan. Och jag tror inte att det räcker med att införa entreprenörskap på schemat. Men jag tror att det svenska skolsystemet måste göras om i grunden för att anpassa världen som de unga lever i idag. Det bästa med ungt entreprenörskap det är att man känner att man har kontroll över sitt liv. Och man känner, alltså när man väl har börjat och man har sålt till de första kunderna och man känner liksom att jag kan bära mig själv, då kan man göra vad som helst. För att vara entreprenör, det är liksom inte bara inom en. Jag menar, om man är duktig entreprenör och liksom har lyckats starta ett företag, då kan man starta företag inom nästan vad som helst, vilket är en fantastisk frihet, både i Sverige och utomlands. Och det tror jag är det som lockar flest att bli entreprenör, och det är det som är det bästa med att vara ung entreprenör. Ja, och vi är tillbaka i studion i Stockholm med Entreprenörsjakten live efter en intervju med Gustav Borg och Falk från Student Competitions. Och vi skickar vidare till gänget i soffan här direkt. Vi har Rebecca Karlsson och Erik Bengtsbo här. Och självklart Gustav Josefsson, som har någonting på tungan. Jag ville bara slänga ur mig för vad vi var inne på med att göra fel. För det är en sak vi pratar om det generellt i samhället och som entreprenör. Men inom politiken är det ju väldigt tabu att göra fel. Och du blir väldigt uthängd så fort du gör någon liten grej fel där. Eller något kvitto där. Köper eller Toblerone. Vad det nu är. Eller... Shit. Och gjorde ju lite mer än så. Men ändå. och frågan är, hur upplever ni det? Och hur arbetar ni för att börja där ni gräva där man... bor, eller vad? Nej, där man står. Gräva där man står och bli mer, skapa en mer tillåtande miljö för fel inom politiken. Ja, det är jätteintressant. Ja, först och främst så man ska konstatera att om man bär människors förtroende så måste man ju även liksom axla det ansvaret. Så att i viss mån så är det ju befogat. Alltså, som partiledare i ett stort parti i Sverige så tycker jag då kan man ställa ganska hårda krav på folk. Och som statsminister så tycker jag att då ska det också kunna ställas ganska hårda krav på en. Alltså, företräder ändå Sverige liksom. Fast det är inte samma sak. Nej. Men bara konstatera det som en distinktionsskillnad till en början. Men i övrigt, där utefter så att säga, så absolut, det finns en ganska löjlig... kultur som behöver luckras upp. Och jag menar, det är klart att där kan vi göra ett jättejobb, och det jobbar åtminstone vi hos oss på våran kant väldigt mycket med att se till att det är väldigt tillåtet att göra fel, det är tillåtet att tycka fel, det är tillåtet att göra vad som helst fel. Alltså, det är nästan så att det utnyttjas så fort någon annan på andra sidan gör fel, så använder man det till sin egen fördel. Väldigt amerikanskt sådär. Mm. Ja, jag bara slår mig att så här, för det första så kan jag inte säga så här gjorde jag fel. Mm. Och då är frågan någonstans också liksom, om vi inte vågar göra fel, kan vi göra så rätt som vi borde göra? Alltså, och då menar jag inte så här i så här, köpa Toblerone, inte köpa Toblerone. Utan snarare när det gäller att lansera grymma politiska lösningar. Våga släppa förslag på ny skatt till exempel, innan man vet hur den slår till exempel. Eller liksom, vad gör vi att komma med ny politik? Mm. Då är det kanske lättare att så här, föreslå de politiska lösningar som man vet liksom, att man inte får så mycket skit för. Liksom, inte sticka ut haken så mycket med så här.
Vi nämnde hur USA är mer, där entreprenörskap är mer market researched, medan Sverige så står man är mer, vi har svensk design, deal with it. Innovationsbaserad. och inom politiken, för där är det ju en risk då att med de här nya tjänstespröten som vi har här, att politiken blir mer marknadsanpassad. Och istället blir ett lyssnande öra istället för ett aktivt drivande samhällsförändrande. Det... Jag tycker det är fruktansvärt. jag tycker att det behövs en kombination, om jag ska vara ärlig. Och då måste ju ni kunna få göra fel. Men måste då får ni inte lyssna på vad som är rätt innan ni säger det. Nej, men vi håller kvar diskussionen. och tar upp den igen om 3 minuter. Skål! Vi skiter den här. Det är så bra diskussion. Vi går över till Bolagsverket för en intervju. Och strax tillbaka. Ja, då är vi på Bolagsverket igen i Sundsvall. Och jag står här med Ulf Karnell, informationschef på Bolagsverket. Nu när allting är klar, skulle du kunna berätta lite kort om just ert case? Ja, Bolagsverket, vi är ju en myndighet som dels då registrerar och granskar företag, men vi tar också emot årsredovisningar och säljer företagsfakta, fakta om företag. Men alla företag, alla aktiebolag måste ju skicka in en årsredovisning till oss, så vi tar emot ungefär 300 000 årsredovisningar på papper varje år. Vi har en e-tjänst som heter Lämna årsredovisning som finns på nätet, och den skulle vi vilja att fler använder helt enkelt. Så vårt case har handlat om hur vi får företagare att använda den här elektroniska tjänsten. Hur har tankarna gått där under och emellan just olika de tävlande grupperna? Ja, det har varit väldigt varierande kvalitet. Det har varit väldigt mycket spännande idéer och förslag. Det här är ett ganska komplext case. Det är inte helt enkelt att sätta sig in i den här problematiken, men vi har fått väldigt mycket bra idéer och tankar kring hur vi ska kunna utveckla den här tjänsten och kommunikationen kring den. För att samhället skulle kunna spara miljardbelopp på att vi fick en elektronisk hantering av årsredovisningar. Förväntningarna, höga, låga, har de liksom hållit sig alla grupperna? Jag tycker att förväntningarna har infriats. Vår ambition med det här var ju att få lite nya idéer. Vi har jobbat med den här tjänsten under ganska många år och vi ville få lite nya tankegångar, lite nya angreppssätt, och det tycker jag att vi har fått också. Jag hoppas naturligtvis också att för den här målgruppen unga entreprenörer, att man nu känner att självklart ska vi som nya företagare lämna in vår årsredovisning elektroniskt. Just idéerna de har haft för sig, bortsett från det, hur har presentationerna jämfört sig med varandra? Har de varit övertygande, om man ska säga, de flesta grupperna, eller har det liksom varit olika variant på leveransen av idén också? Det har väl varierat väldigt mycket. Vi har ju haft olika sammansättningar av de här lagen som har varit hos oss då, och det har väl speglat lite vilka idéer man har kommit med också. Vissa har ju varit väldigt fokuserade på marknadsföring, kommunikation. Andra har gått lite djupare och funderat över motiv, drivkrafter, incitament för till exempel att vi behöver förändra lagstiftningen, eller vi behöver förändra tjänsten, eller mera djupgående och intressanta funderingar. Så att det där var det väldigt varierande, men bra, bra input. Vad är fördelen med tjänsten? Ja, det finns ju många fördelar. Som sagt, samhällsnyttan med den här, om man uppskattar till 2 miljarder, skulle samhället spara på den här tjänsten. Men framförallt från vår sida, från Bolagsverkets sida, så skulle vi bli mycket effektivare i vår hantering. Från företagarnas sida så skulle vi snabbare och bli tjänsten. Sen är det ju också rent allmänt så att vi skulle spara väldigt mycket på miljön. 300 000 årsredovisningar på papper, det är ganska många döda träd. Så att miljöaspekten är också intressant. Ja, absolut. Nu när alla tävlande är klara och så här, kan ni känna något eller några förslag har varit mer speciellt liksom, intressant eller potentiella till just ert case? Ja, det finns 2-3 förslag eller 2-3 idéer som känns mer intressanta än andra, som bland annat handlar om
om hur mycket plats vi ska ta som myndighet, hur mycket vi ska våga styra faktiskt, och att vi kanske också behöver trycka på för en förändrad lagstiftning som skulle göra det här enklare. Just det. Ja, då är slutet där. Hur känns valet nu när alla är klara? Det står väl mellan ett eller två lag vem som kommer ut på toppen så att säga. Men vi är jättenöjda med den här dagen och det var ju fantastiskt kul. Ja, kul, intressant. Men då tar vi och avrundar och så tackar vi för dig och Bolagsverket. Ja, och vi är tillbaka i studion i Stockholm i Entreprenörsjakten live i Entreprenörskyrkan i Stockholm, det sa jag. Med Erik Bengtsbo, Rebecca Karlsson och Gustav Josefsson. Och vi fick höra Bolagsverket här som alltså har ett case i Sundsvall. Ett uppdrag som deltagarna satt sig in i för att komma idéer och lösningar på. Har du någon kommentar om caset som man pratar om? Jag vill bara ta upp det. Alltså, 2 år av utveckling för en tjänst för att lämna in en årsredovisning. Och de har idag en penetration på 50 av 300 000 aktiebolag. Och det är så radikalt annorlunda från... För troligtvis så har den här politiker.nu mail-tjänsten som någon uppfann i morse fler än 50 kunder. Mm. Ja. Twitter, Charlie Sheen liksom, hur många followers det kan för det är ju ett systemfel det handlar om. Det är ju någonting som är problem med just, för vi har hur du hänvisas till att men det måste ju politikerna ändra det. Hur kommer vi förbi det här grundläggande byråkratin? Okej, men det grundläggande problemet är att de måste fokusera på vem är kunden. Alltså, vem är kunden? Vem är det som ska använda det här och hur attraherar vi den personen? Absolut, men de är också väldigt handlingsförlamade i vilken typ av beslut de får ta som ett statligt verk. Fast! Nej. Det är klart att det finns restriktioner på hur statliga verk får agera. Statliga verk är ju ett statligt verk och inte ett privat företag. Och statliga verk måste ju följa de regelverk som finns. Men jag ska inte... bedöma ett statligt verk här, tänkte jag. Ja, men om jag ska göra det då och vara lite elak, där kanske jag får jättemycket skit för sen då. Men det här blir ju... Men det är Erik precis duckade för. Det är nu jag kanske tar det här risktagandet då. Det är det. Och så är lite... Och så ser jag att det här är ett tydligt exempel på att man måste kolla på vad kompetens är här då. Då kanske det här handlar om att man inte har anställt en ung person som har rätt mindset i och marknadsför den här tjänsten. Jag satt och snackade igår med personer som jobbar på en... Jag ska inte säga vilken myndighet, men på en myndighet i alla fall. Då hade de suttit och kollat på hur de skulle skriva policydokument för Facebook. Och det gör man inte riktigt. Och så här, skärmdumpa för allting. Och, ja, men så här, när det liksom är så här, helt gammalt tänk, fast man har världens nya lösningar. Liksom. Mm. Och då behöver man ha ny kompetens också. Mm. Ja, men de gör ju en tjänst. Det borde ju vara hur lätt som helst att sälja in. De har ju ett fixt antal kunder som måste lämna in sin årsredovisning. Alltså, att jag gör fel på tjänsten, så har de inte informerat om det. Jag skulle kunna ta några polare och på 3 månader och 500 000 sätta ihop och lansera hela denna tjänsten. Ja, gör det. Bygga från scratch. Ja. Gör det alltså. Ja, det finns ju redan, det behövs inte. Nej, det är bara marknadsvärden. Men du har ju den snabba utvecklingen inom IT och folk är fortfarande vana vid att man ska betala mycket för IT och att det ska ta väldigt lång tid. Och folk använder inte de senaste verktygen. Så att, jag menar, det är ju inte bara inom statliga verk som det här är ett problem, utan det är stora företag som lägger miljarder på att utveckla system som är förlegade redan innan de är färdiga. Och som du säger, policydokument för Facebook, för personalen på Facebook. Liksom. Jag och Erik var för ett par veckor sedan i Egypten och träffade unga politiker där. De har gjort en hel revolution på sociala medier. Liksom. Det här, det är de för policydokument? De har nog inte så många. Men däremot så kan de fortfarande inte bli invalda i parlamentet om de är under 30 bast. Men det är ju de under 30 som hade kompetensen för att göra den här revolutionen möjlig. Liksom. Det är ju jätteintressant att se när kompetensskiftet verkligen... Det är det nya parlamentet efter revolutionen. Ja, det är val i september. Då måste man vara under 30. Nej, eller över 30. Nej, det finns ingen åldersgräns så. Jo, det har rätt, det finns. Okej. Det var nytt. Här så kastar du oss fakta som sen kommer att bli checkade av diverse Twitter-världen. Och, vi får se vem som har fel. Ja. Jag ska inte lova oss. Om vi kliver tillbaka lite till det här med entreprenörskapet och det som
som Gustav var inne på i intervjun där, Borg Falk, och med arbetsgivaravgiften och så uttaget egentligen, vad kan politiker göra för att förenkla för liksom mer nystartade företag? Massvis. Tre saker. Massvis. Ja. För det första så tror jag att det handlar om att det måste vara enkelt att starta företag. Mm. Det är ganska enkelt idag. Men det är lite krångligt. Jag skulle vilja att det var ännu enklare. Det är ganska enkelt. Alltså. Ja, men, det är ganska men herregud, ja. Liksom, om det är hindret, då så bara... Det är lite svårare att skaffa en kund alltså. Så att vi kan ju börja med det. Jag har mitt hjärta. Jag bråkade med Bolagsverket om mitt namn i typ ett halvår. För mig var det jätteomständigt. Okej. Nummer två är att jag tror att du vet inte vi vad du vill ha för namn. Nej. Det andra är att jag tror att det måste vara billigare att anställa de första liksom. Och annars så får vi ju, nu har vi den här getingmidjan. Vi har jättemånga enmansföretag och fåmans, och så har vi ett gäng större. Men de skalar liksom aldrig riktigt upp. Men det har vi hört igen och igen. Louise tog upp det i morse. Vi har hört det från Rickard. Fast de stora arbetsgivarna i Sverige är ju faktiskt småföretagen. Ja. Alltså det är ju fåmansföretagen som har den breda anställningsbasen. Ja, men vi har fortfarande en getingmedia liksom. I svensk företagspolitik. Liksom. Ja, vi har några stora företag och inte jättemånga medelstora. Liksom. Men det jag tror är det absolut viktigaste, det är att vi behöver liksom skapa en kreativitetskultur. Att vi behöver satsa som tusan på att bygga om skolan och också så här boosta svenskt föreningsliv liksom, och det civilsamhället. Och det är liksom den största samhällsinvesteringen vi kan göra. Liksom. Det här med civilsamhället är intressant, för jag har aldrig varit med i det riktigt. För jag det har ju... du visst det. Jag träffade dig i det svenska civilsamhället. Men för min ingång har jag alltid varit entreprenörskap. Mm. Och jag har aldrig sett... Det är också det här med påverkansindustri. Vad är skillnaden på ett företag som påverkar politiken jämfört med ett parti som tillverkar eller så här, förändrar politiken? Vad är skillnaden på en ideell förening och ett företag egentligen? Mm. Alltså, det är ju bara så här strukturer som vi har hittat på. Ja. Du kan ju ha ideella föreningar som dödar barn i Afrika. Ja. Och du kan ha aktiebolag som gör fantastiska saker för världen. Mm. Och den här separationen mellan vad som är politiskt, ideologiskt, företag och ideellt. Mm. Det är så här, för mig är det, jag väntar på den dagen när ett politiskt parti säger nej, alltså vi tycker skolan är så jävla dålig så nu ska vi visa att vi kan det här bättre så vi startar en egen skola. Eller när ett bolag säger, nej men... Fan, vi är så jävla trötta på er politiker så vi startar ett eget parti liksom. Mm. Volvo-partiet. När hände det? Ny demokrati. Parti... Ian och Bert. Nej, men alltså, gränserna är redan upplösta förutom i någon form av samhällsdebatt. Ja, där de man pratar kommer ju lösas upp ännu mer. Liksom. Det är som kommungränsen, vem fan bryr sig? Nej, men det är liksom, jag jobbar på ena sidan, bor på andra sidan, liksom ingen som klagar över det. Ingen som respekterar gränser längre. Nej, men nyckeln i att verkligen komma ifrån det handlar ju om att börja kvantifiera värde i nya sätt. För nu har du fortfarande så här, om du är en ideell förening, då kan du kommunicera så här, vi har den här visionen, det är det här vi skapar. Och då får du tillgång till ekonomiska medel för att göra det. Men om du är ett företag så är det så här, okej, du redovisar vilken tillväxttakt du har, så får du riskkapital på det liksom. Men däremellan så kommer det ju utvecklas 5-11 nya sorter. Kunna... Ja, och det är det som vi måste se. Det är en ganska begränsad syn. Jag menar, du diskuterar riskkapital, men jag menar egentligen, vad är det man säljer? Vad är det grön ungdom säljer? Vad är eran produkt liksom? Och hur mycket skiljer den sig egentligen från Apples produkt? Jag menar, jag är ganska säker på att grön ungdom, moderat ungdomsbundet är mer snarlika Apple än vad Apple är snarlika Microsoft. Alltså det handlar mer om att sälja ett varumärke och någonting, ett innehåll som är bredare än själva produkten än vad exempelvis, ja, nu tänkte jag Volvo, men det är ett dåligt exempel. För nej, också du menar med andra ord att du har ett ihålligt varumärke? Nej, absolut inte. Ska du säga som att alla Apple-prylar som finns? Medan jag kör PC-grejer. Orättvis. Nej, men alltså, du kör Moleskin. Aptekastblock. gränserna är som du säger, gränserna finns inte. Alltså, företag kan sälja på vad som helst och politiska partier kan sälja på vad som helst. Ren produkt eller varumärke. Det finns massvis med människor som röstar på ett politiskt parti för att man gillar varumärket i det politiska partiet. Och det finns människor som köper en pryl för att man gillar varumärket. Och det finns människor som köper en pryl för att den fyller en praktisk funktion. Likväl som det finns människor som röstar på ett politiskt parti för det fyller en praktisk funktion. Exempelvis, de lovar mig maxtaxa på dagis. Bra, då sparar jag 400 kronor.
Men jag känner att det är någonting mer. Alltså politik är någonting mer. Politik är ju inte bara maxtaxa på dagis liksom, utan det är ju Det är det som är innehållet. Jag ser att det finns alla alternativen. Du kan inte säga att politik är vision och företag är produkt. Politik kan lika mycket vara produkt och ett företag kan också vara en vision. Absolut, fast jag tycker fortfarande att vi har det åtskilt alldeles för mycket mot vad det borde vara. Det är inte rationellt att hela företagarsfären ändå idag liksom uppmanas att ha vinstintresse som primära mål. Liksom, när det egentligen borde vara... Det står i lagen att ett företag måste drivas för vinst. Ja, och det borde vara värdeskapande i en mycket bredare definition, tycker jag. Men det som är viktigt när det gäller till exempel så här, ska man boosta ungt civilsamhälle? Ska man boosta skolan? Ska man boosta entreprenörsjakten? Liksom? Ja, någonstans måste det ju. För mig så var det så här, de sakerna som jag har behövt lära mig, det har jag inte fått i skolan. Utan det fick jag ju för att jag verkligen utnyttjade det unga civilsamhället och så här, var med i den ena organisationen efter den andra, byggde på med entreprenörskap, körde elevråd, alla de delarna. Liksom. Och det gör ju att mina betyg idag inte är så att jag kan komma in på Handelshögskolan, men min erfarenhet är så pass att jag har kunnat göra andra saker. Liksom. Mm. Och det viktigaste någonstans är väl att kompetensen kommer någonstans. Och om man då inte har en skola som levererar ett entreprenöriellt tänk, då behöver man ha ett ungt civilsamhälle som boostar det ännu mer. Mm. Men det bästa vore naturligtvis om alla delar tillsammans gjorde det. Liksom. Konkreta. Men var du var på väg? Ja, just det. Jag var på väg någonstans förut. Ja, för du frågade om åtgärder för unga företag att växa. Jaha, okej. Den kan vi ta också. Jag sa det tidigare. Jag tror att det är absolut främsta problemet, och det företag säger idag att som är det största problemet just nu. Liksom, att man har svårt att få tillgång till kapital. Mm. Man har svårt att få loss pengar, hur bra idé man än har. Mm. Och det finns ju såklart massor med saker man kan göra. Både lätta kapitalreglerna, men även... Ja, men du kan ju göra det mindre svårt. Du kan ju lätta på kapitalreglerna, du kan ju lätta på skatten på kapital så att det blir lättare att få loss mer kapital. Vad heter det? Det är en stor utmaning just nu som man behöver göra. Men skolan då? Ska vi få ihop skolan på 3 minuter här som vi har kvar? Eller vad är det? Det tycker jag låter bra. Konkreta förslag, för vi har dissat skolan. Vi har hela genom hela dagen så har alla som har varit här, folk som har intervjuat, alltså konstant så är det, finns det en generell skolan suger. Vad ska vi göra då? Vi måste spränga skolan. Vi behöver så här, spränga skolan, tippexodet skola och börja från början. Liksom. Jag tror att det har gått så långt. Och då behöver man så här, vilken kompetens är det vi behöver ha för att kunna skapa jobb som vi inte vet vilka de är? För att lösa problem som vi inte ens vet vilka de är? Ja, då behöver man liksom jäkla massa kompetens. Man behöver också en inställning. Man behöver självförtroende och självkänsla. Man behöver kreativitet, entreprenörskap och innovationsförmåga. De 5 delarna tror jag kommer vara absolut viktigast. Om man då ska bygga om skolan så himla mycket i grunden, då kan vi heller inte ligga kvar liksom med de medel skolan har idag. Då måste vi våga investera nu en period. Ordentligt liksom. Och då kanske det handlar om att man så här, för mig så är ju, om vi ska bli lite politiska så här, för mig är det inte så himla viktigt att vi sänker de här skatterna. Jag tror inte att det är så vi skapar den bästa världen. Men om vi liksom kan ha ordentligt medel för att bygga en helt ny skola som verkligen rustar alla i det här samhället att skapa möjligheter för sig själva och ta tag i utmaningar som vi har. Sverige lägger ju mest pengar i världen på skola och har ju inte riktigt resultat efter. Så jag skulle ju inte säga att om vi kastar lite mer pengar på skolan så vi löser problemen och så bara spränger vi alla skolor. Det är naturligtvis inte enda grejen. Grundproblemet är som Gustav säger. Han säger att utbildningssystemet, skolsystemet är fel. Ja, för det är ett system där du ska ta dig igenom. Du premieras för att du tar dig igenom och liksom bara passerar vissa presentationer. Mm. Och det är där det liksom briserar och fallerar. Du måste ta dig och fundera på vad är egentligen skolans mål. Mm. Och sen måste du börja. Vad är skolans mål? Att utbilda människor ut efter sina egna förutsättningar. Att ge mig förmågan att finna min egen väg. Utbilda vad? Utbilda i vad? Breda allmänkunskaper. Det är där du måste börja. Men börja med basic färdigheter och sen liksom allmänkunskaper. Det är en tillräckligt god grund så att du liksom kan stå på egna ben. Lära dig få självförtroende så att du kan göra det du själv vill. Men även få möjligheten att så fort du någonsin är redo att börja styra din egen väg. Och där har du några basic grejer. Och för det behöver du vissa kontrollstationer och vissa mekanismer, absolut. Men i grund och botten så handlar det om en enda sak. Det finns bara en enda sak som kan göra att du kan lotsa människor igenom den utbildningsfasen i sitt liv. Och det är bra lärare. Mm. Och det är där vi har det stora problemet i Sverige. Vi behöver se till att vi får bättre lärare. Både genom att se till att de absolut bästa och duktigaste människorna i Sverige väljer att bli lärare. Mm. Men även att lärarutbildningen faktiskt ger dem de förmågan att också kunna göra det. Ja, för att det är ju ingen poäng att kräva att man måste ha certifierade lärare om de som kommer ut. Om lärarutbildningen eller KAS spelar ingen roll. Liksom. Ja. Nej.
Så är det. Men man måste också, hur får man då bra lärare? Ja, men lönediversifiering. Du måste kunna tjäna bra med pengar som lärare. Du måste kunna göra karriär som lärare. Då attraheras människor dit som annars väljer att gå på Handels eller på KTH eller på Karolinska och bli läkare. Liksom. Mm. Men man måste också i skolan, tycker jag. Men, alltså, men sen så, fortfarande syftet. Jag har ju lärt mig så himla mycket själv på egen hand. Det har ju du också gjort. Och så att vad jag skulle efterlysa är, varför är det inte skolans syfte att lära ut hur man lär sig? Ja. Jo, men det är det ju. Fast det står inte. Det står inte i skolplanen. Det står inte i skolplanen. Det finns inte som ett mätbart mål. Idag finns det fantastiska verktyg för att mäta saker. Men man mäter inte. Ska man säga till skolan att skolan ska vara ansvarig för att bygga självförtroende, skolan ska vara ansvarig för att bygga social kompetens, skolan ska vara ansvarig för att lära sig hur man lär sig. Då måste du ha kvantifierbara mål. Hur mäter du att den här skolan verkligen levererar elever med bra självförtroende? Du borde ju få betyg i självförtroende. Alltså du kan ju mäta lycka i ett land, då kan du ju mäta det liksom. Ja, exakt. Men, man måste ju sätta krav på att... Men det här med kvantifierbarhet är ingenting klassiskt svenskt. Det är bara först på senare som vi överhuvudtaget blev intresserade av det liksom. Vi har kvantifierat sen alltid. Ja, sen vi byggde folkhemmet liksom. Jo, men inte den typen av saker. 68 centimeter. Vi har kvantifierat lådorna ut från Ericsson liksom. Det är som du säger, här gör svensk design, kom och köp liksom. Svenska företag på 60-talet hade enorma liksom kontorsavdelningar. Där man tog emot beställningsavdelningar, men här är inga försäljningsavdelningar. Titta på USA, rakt tvärtom. Liksom. Men jag, alltså, vi måste ju bredda kunskapsbegreppet. Nu är det så här, okej, kunskap, det ska inte handla om bara att rapa upp saker, utan snarare om faktiskt kompetens. Det handlar ju om färdigheter också. Okej, vad är mina ledarskapsförmåga? Vad är min organiseringsförmåga? Vad är min förmåga att lära mig själv? Liksom? Och det är den typen av färdigheter som jag tror att vi måste vara en skillsbaserad skola snarare än en liksom faktakunskapsbaserad skola liksom. För Einstein sa också så här, kunskap är bra men fantasi är bättre liksom. Det är mycket kreativitet som vi kommer kunna konkurrera på den här. Einstein långt i svensk skola, det är helt otroligt. Det har blivit mer och mer viktigt med de mjuka värdena jämfört med liksom de hårda, precis fakta som du pratar om, att det är så här, jag ska kunna de här svaren. Så handlar väl mer om att de mjuka värdena, precis som självförtroende nämnde ni, ledarskapsförmåga och de värdena. Nu ger jag mig in i diskussionen här. Men... Please do. Jag skulle bara vilja ha, Erik, vad kan jag göra med entreprenörsjakten för att hjälpa till, för att hjälpa er och för att hjälpa skolan och för att hjälpa till att utbilda unga? Fortsätt att göra precis det ni gör. Ni ger människor livschanser. Man lär sig massvis med saker här. Man lär sig tro på sig själv, man lär sig stå på egna ben, man lär sig försvara sin idé. Just keep going. Ni kommer att skapa en generation av människor som kommer förändra Sverige. Jag vill att ni ska göra en entreprenörsjakt för lärarkandidater. Så har de gått igenom entreprenörsjakten. Har de fått erfarenhet av det? Ska de göra det på sina elever? Nej, men det finns ingen ekonomi att satsa på lärare. Så vi låter det vara de avslutande orden och åsikterna och tankarna från vår soffa här. Tackar så hemskt mycket Erik och Rebecca för att ni kom hit. Gustav, överhuvudtaget. Jag behöver inte tacka för något specifikt. Och tack själv Adrian. Fantastiskt modererad dag. Vi tackar också såklart alla som har varit här tidigare under dagen och partner som varit inblandade eller deltagare. Du kanske vill nämna någon mer? Jag skulle framförallt vilja tacka Patrik Karlsson, vd som inte fick synas i tv här idag, men som har skött all mekaniken bakom här med 72 deltagare, 12 olika stationer och även Fredrik och Sara som har varit våra fantastiska projektledare och ansvariga i Sundsvall. Vi tackar ju faktiskt också Sara för att hon driver ett bolag som heter Matroska som har bidragit med den här möbeln. Vi sitter i en liten compact living möbel här. Den är awesome. den här går att packa ihop till en liten låda. Så här, jag har fått hjälp med media runt om internationellt också. Tror jag. Så här press. Det tackar vi Sara för också. Och tack till entreprenörskyrkan som vi sitter på här i Vasastan, Stockholm. Ja. Och självklart Social Video som sitter här bakom. Nästan en liten applåd för grabbarna som sitter bakom kameran. Och vi kommer vara tillbaka ikväll. 13 maj klockan 09.00 sänder vi ifrån Göteborg. Då har vi Niklas Mattsson som tar axlar Adrians roll. Vi har gäster som Joakim Jardenberg, Lena Apler från Collector, Therese Albrektsson, Navid Modiri med flera. Och det är alltså 13 maj finalen i Göteborg då vinnarna i de här tre deltävlingarna som varit idag tävlar mot varandra i final om en resa till San Francisco. Och
Därmed tackar vi för oss och sen får vi se ikväll vilka som blir de här lyckliga vinnarna som går vidare till finalen. Tack för idag och en fortsatt trevlig kväll och helg.